Jag kan börja med att presentera mig själv. Jag är Åsa Larsson och jag är verksamhetsutvecklare på Riksantikvarieämbetet. Tack så mycket. Jag jobbar mycket med digitalisering och framförallt arkeologisk dokumentation och att tillgängliggöra det. Och jobbar också med forskningsdata och att försöka få forskare att använda sig av digitaliserat kulturarv. Det är därför jag är här idag och jag ska prata lite om de omtalade FAIR-principerna som jag tror många av er har hört talas om. Några kanske det första gången. Och så ska jag prata om lite tips och råd kring datahantering för kulturarvsforskare. Där, bytte du bild nu? Jajamän, vad bra. Ja, jag tänkte börja bara med att säga att vi, när vi pratar om data i det här sammanhanget så kan det vara värt att tänka på att vi ibland pratar om två olika typer sorters data. Det ena är vad man kan kalla för registerdata som är data som finns i myndigheter, även vid stiftelser och sånt och som ofta är bekostat av offentliga medel av en viss anledning att man får betalt för att man ska ha har den här datan och ta hand om den. Och sen finns det forskningsdata som är skapat utifrån specifika vetenskapliga frågeställningar, teorier och metoder. Och de här är naturligtvis inte helt åtskilda. Det data som finns i registren har ofta tagits fram av vetenskapliga insatser. Och den data som finns i registren används ofta i forskningen. Och den här överlappningen är väldigt intressant i sig. Och där kan man ju säga att just data i samlingssystem ligger verkligen i skärningspunkten mellan de här två. Därför att den data som vi har i samlingar och arkiv är väldigt ofta baserat på vetenskapliga teorier, begrepp och metoder. Jag kommer komma in lite mer på varför det kan vara värt att ha de här sakerna i två lite olika bubblor. Och en anledning till att vi pratar om ökade krav på öppen data enligt FAIR-principerna, det är för att det finns ända upp på EU-nivå så har man stärkt de här kraven. Dels har EU en generell öppen data-policy som just gäller även för sån här registerdata, myndighetsdata. Och det gäller också i hög utsträckning för forskningsdata, framförallt den data som har tagits fram med hjälp av offentliga medel. Den ska vara så öppen och tillgänglig och återanvändbar som möjligt. Och EU:s Horizon Europe, stora forskningsprogrammet som finansierar otroligt mycket forskning i Europa och även här i Sverige. De har obligatoriska open science principles för vetenskapliga projekt. Det betyder inte att all data automatiskt blir öppen. Och det kan finnas juridiska och etiska skäl att inte göra den öppen. Men det ska vara, då ska man just ha ett argument och motivering för det. Och EU har också lanserat EOS som är European Open Science Cloud. Det är en aggregator som ska tillgängliggöra forskningsdata från de olika medlemsländerna genom att skörda metadata och länkar från digitala repositorier i olika länder. Och inom de här finns det olika samarbetsorganisationer, EOSC. Så EOSC Nordic är ett samarbete mellan nordiska och baltiska länder inom det här och där ingår bland annat då VR. Så att det här är del av en väldigt stor push att vi ska kunna liksom få data att prata med varandra och tillgängliggöra data. Och naturligtvis så har det här också påverkat oss i Sverige på nationell nivå och Vetenskapsrådet har sedan länge haft rekommendationer för att det ska finnas en öppen tillgång till forskningsdata och de har stärkt de rekommendationerna allt mer i ljuset av vad också EU kräver. Så att just det här att forskningsdata som finansieras av offentliga medel ska publiceras öppet tillgängligt om det inte finns etiska eller juridiska hinder. Och att data som vad man nu också har förtydligat är att data som framställs inom forskning bör hanteras i enlighet med FAIR-principerna. Och det är de jag ska då gå in och berätta lite mer om vad det handlar om. Så varför har öppen data blivit så här viktigt och varför räcker det inte med open access till publikationer? Och det har att göra en hel del med skillnader på strukturerad respektive ostrukturerad digital information. Ostrukturerad information, det är begripligt för människor framför allt, ofta mer så än vad det strukturerade kan vara. Men maskiner har väldigt svårt att förstå sig på och tolka det. Strukturerad information som finns i tabelldata och databaser, det är ordnat på ett sådant sätt att maskiner har mycket lättare att sortera och förstå, värdera olika sorters information. Man kan jämföra med om man gör en fritextsökning i 10 000 publikationer efter ett visst ord, som säg konst,
eller om du vill söka fram de publikationer som specifikt har konst som sitt ämne. Du kommer få två väldigt olika resultat av de sökningarna. De flesta användare, både forskare och andra, vill nog gärna ha båda möjligheterna. Det kan finnas fördelar med båda typerna av sökfunktioner, men just det här att man skulle vilja ha båda möjligheterna. Det svarar mot olika sorters behov. En annan sak som skiljer de här två informationstyperna åt, det är att strukturerad data går att bearbeta på ett helt annat sätt än ostrukturerad. Du kan åtminstone teoretiskt sett slå samman två eller flera datasätt och göra beräkningar och analyser på den datan. Och visualisera de här resultaten i tabell, diagram och på många andra intressanta sätt med digitala metoder. Och mellan de här två ytterligheterna så finns det något som vi kan kalla för en semistrukturerad data. Det är strukturerad metadata som beskriver de digitala objekten. Och det är framförallt metadata av det här slaget som gör att vi kan göra avancerade sökningar i bild, arkiv och biblioteksdatabaser till exempel. Det är metadata av det här slaget som gör att man kan specificera om man vill hitta ett objekt som skapats av en viss person eller som kanske handlar om en viss person. Och metadata är en väldigt central del av FAIR-dataprincipen. Alltså det är därför jag har hållit på och tjottat lite om det. Om nu ska jag gå vidare och prata om just FAIR-data. Så FAIR, det är en akronym som togs fram 2016 för att beskriva lite tydligare vad man behöver tänka på för att öppen data ska bli användbar data. För det är verkligen inte samma sak. FAIR står för findable, sökbar, accessible, tillgänglig, interoperable, som är lite svårt att översätta på svenska. Man kan säga att det är kompatibelt eller jämförbart. Och reusable, återanvändbart. Om vi skulle översätta de här termerna i konkreta behov hos användare, då skulle det se ut ungefär så här. Jag vill kunna hitta information, bilder, data, publikationer. Jag vill kunna ladda ner och bearbeta informationen. Jag vill kunna kombinera data från olika källor. Och jag vill kunna veta hur jag får använda och publicera det jag har hittat. FAIR är principer och rekommendationer för hur data ska göras maskinläsbar så att människor kan hitta och använda den också, inte bara maskiner. Man ska framförallt komma ihåg att FAIR är ett kvalitativt mål. Det är horisonten som vill gå. Man kan inte säga att nu är allting FAIR, det kan alltid bli mer FAIR, men man kan göra så gott man bara kan. Vi kan illustrera det så här också. Poängen är att om vi människor vill kunna hitta rätt information så måste den vara beskrivet på ett sätt som maskiner begriper vad vi är ute efter. Och det är ju människorna som skapar den här informationen och det som är mest avgörande för att någonting ska kunna gå att hitta och använda sig av den. Det gäller inte bara den beskrivande metadatan utan minst lika mycket det faktiska strukturerade innehållet i datan, till exempel en tabelldata eller en databas. Så även om data nominellt sett är strukturerad i en databas så är den inte särskilt användbar om inte informationen i den databasen följer någon sorts standard och om den inte innehåller tillräckligt mycket information för att den ska vara begriplig för en tredje part. FAIR-principerna handlar alltså i hög grad om att beskrivande metadata för digitala objekt så att användare kan leta fram och förstå det som de är intresserade av och förstå innehållet. Och när ni söker i arkiv, samlingar och biblioteksdatabaser, då är det metadata som visar vad ni är ute efter och liksom gör att ni kan hitta det ni är ute efter. Men det är också det som gör att ni inte kan hitta det ni är ute efter, varför det kan saknas. Och utmaningen, särskilt när det gäller forskningen, det är att det kan ju finnas teoretiskt sett nästan ett oändligt sätt att beskriva ett och samma objekt. Beroende på vem det är man frågar och vad de är intresserade av. Och är det något som forskare är väldigt bra på så är det ju att hitta frågor och vinklingar som ingen annan har gjort tidigare. Och inget samlingssystem kan ju inkludera all möjlig information som skulle kunna anges om varje enskilt objekt. Poängen med principen om FAIR data och att tillgängliggöra forskningsdata det är att samlingssystemet faktiskt inte behöver inkludera all information heller. För att den kan kompletteras av forskningsdata. Och det här, att tänka sig att allting ska in i en och samma låda, det är ett analogt tankesätt som vi måste börja släppa på. Data kan förvaras på flera olika ställen så länge som den kan länkas samman genom att de innehåller gemensamma nycklar. Det betyder att forskarna inte behöver begränsa sig till den information som får plats i ett samlingssystem samtidigt som digitalisering av samlingar medför att de inte behöver begränsa liksom den information som kan få fram utav den här i samband med den här digitaliseringen.
den kan berikas utifrån olika, många olika forskningsprinciper, och den kan fortsätta berikas även det att digitaliseringen är avklarad. Jag kommer förklara med några lite exempel på hur det här kan gå till. Så jag vill först återvända då till lite den här skillnaden mellan registerdata och forskningsdata. Och allt fler forskningsfinansiärer, till exempel Vetenskapsrådet och Riksbankens jubileumsfond, har, som ni hör, så vill de att man upprättar inom forskningsprojektet en datahanteringsplan. Och även om det formellt sett inte behöver den datahanteringsplanen behöver vara klar förrän dess att projektet faktiskt har fått anslag och kan börja dra igång, så skulle jag varmt rekommendera att man börjar tänka och titta på det här redan under ansökningsprocessen. För det är viktigt att förstå att bevarande av forskningsdata inte automatiskt är ansvaret för arkivet eller museet bara för att de har gått med på att digitalisera sina samlingar åt dig. Arkiv och museer är ansvariga för att förvalta det som ingår i deras samlingar och för att förvalta sina samlingsregister, vilket kan inkludera digitaliserade representationer av de här objekten. Men forskningsdata är någonting annat, och där är det forskaren och framförallt den medelsförvaltande organisationen som har ett ansvar att ha en plan för hur den datan ska kunna bevaras och tillgängliggöras. Och här märker vi att det ofta blir en del missförstånd, och framförallt att forskare underskattar det arbete som krävs för att forskningsdata ska kunna efterfölja FAIR-principerna. Att man också måste ta fram beskrivande metadata för det som man har gjort. Ett arbete som kan ta en hel del tid, framförallt om man ska göra det i efterhand. Det är alltid bäst att försöka fixa upp det här i förväg, så ha en mall, en plan hur man ska göra det här. Så vem är det som ska bevara min forskningsdata? Det är många som frågar sig. Det är ju framförallt den då som är ansvarig för forskningsprojektet som är ansvarig för att hitta en lösning på det här. Och det finns fler och fler lösningar tillgängliga. De flesta universitet utvecklar egna lösningar för att bevara och tillgängliggöra forskningsdata, ofta i samarbete med Svensk nationell datatjänst. Men det finns också öppna plattformar eller ämnesplattformar som tar emot forskningsdata från den som vill, och man behöver inte tillhöra ett visst universitet, om just ens eget universitet, eller om man tillhör en organisation som inte har någon sådan lösning. Så det finns lite olika, och jag kommer ge lite exempel på det. Så om man nu har strukturerad data, så finns det några grundläggande frågor som man bör ställa sig för att avgöra om den faktiskt kan anses vara fair. Finns det tillräckligt med uppgifter i filen för att en användare ska kunna förstå det här innehållet? Använder jag standardiserade termer så att min data är kompatibel och analyserbar? Och finns det uppgifter om i vilket sammanhang den här datan har skapats och vad jag kan hitta mer information om den? Och jag tycker man ska föregå med gott exempel, eller snarare dåligt exempel. Så att det här är ett exempel från de första 8 kolumnerna i en Excel-tabell som jag skapade som doktorand för 15 år sedan ungefär. Det var en osteologisk analys av ett arkeologiskt benmaterial. Och jag vet förstås vilken lokal det här rör och var i Sverige den finns. Men den stackare som skulle ha fått den här Excel-tabellen i efterhand skulle inte ha fått så mycket hjälp av det här innehållet, insåg jag när jag tittade på det här igen. Och samtidigt så finns det mer information i min Excel-tabell än vad jag kunde redovisa i avhandlingen. Och den som kanske skulle vilja komplettera och bygga på med min osteologiska information och bara har avhandlingen till godo måste ju då sitta och omdigitalisera allt liksom det som jag anger där. Så det här skulle jag, de skulle behöva återskapa det från grunden. Så. Jag valde att använda min gamla data som ett test för att se vad krävs för att börja göra det lite mer acceptabelt. Och då började bland annat med att just lägga till ett antal kolumner med uppgifter om lämningsnummer, socken och landskap. Den här informationen fanns ju i mappsystemet på min dator som jag hade för 15 år sedan, men som nu är borta. Och nu la jag in det i själva filen istället. Och jag specificerade också viktigheten, att den är i gram, och jag tog bort en del förkortningar och bland annat för artbedömning, och det här hjälper ju förstås till. Men för någon som inte är svensk eller som är arkeolog så kan de ju undra vad LNR står för och vad det är för konstiga siffror som står där under. Det är alltså för lämningsnumret. Och jag lade därför in en webblänk för den här lämningsnumret, och den leder vidare till information om ett om just att det här är ett lämningsobjekt och vad det handlar om. Och webbadressen, en sån här webbadress som är en beständig webbadress som inte ska kunna brytas och som leder till en definition, det kallas för en auktoritet.
I det här fallet så har jag använt kulturarvsdatalänken som skapas av Riksantikvarieämbetets tjänst KSOM-sök. Lite mer om den senare. Länken leder till en sida på en sökplattform som heter Kringla. Där man kan få mer information om vad det här är för objekt, var i Sverige den finns och om det finns andra kulturarvsobjekt som relaterar till den här lämningen. I det här fallet så finns det fynd i Historiska museets samlingar. Så här finns det alltså då ett direkt led vidare till om någon vill hitta just de här benen igen och forska vidare på dem. Så auktoriteter, det är bland det mest användbara vi faktiskt kan ha i ett datasätt, för det hjälper både människor och maskiner att förstå innehållet. Med hjälp av länkar av det här slaget så blir det tydligare vad jag menar med Tortuna. Där lägger jag in en auktoritet till GeoNames som specificerar vilken socken det här är. Och jag kan även länka vidare då till, lägga in en kolumn för just det här inventarienumret i Statens historiska museets samlingar. Jag kan också lägga in en maskinell definition från Wikidata om vad det här är för art. Det här är ett exempel på en annan sån här tabell. Den skapade Laila Kitzler-Åhlfeldt i samband med ett forskningsprojekt om runstenar. Och där hon också la in föremåls-ID för samlingarna på Statens historiska museer. Och vilket ju betyder då att användaren kan hitta väldigt mycket mer information om de här runstenarna än som finns i databasen. Och massa bilder på dem, och det gör också att hon inte behöver nödvändigtvis lägga in all den här informationen i sin databas. Tillräckligt mycket för att någon annan ska kunna förstå den och hoppa vidare med den. Så, men för att återgå till min egen data så när jag liksom hade gjort den här förberedelsen, jag sparade om den i ett öppet format, ett CC-format. Och så laddade jag upp den på en gratis plattform för forskningsdata som drivs med hjälp av EU-medel. Och där länkas den till min egen auktoritetspost, ORCID, för mitt namn, så det inte jag blandas ihop med alla andra Åsa Larsson där ute. Jag gav den en titel och en beskrivning till beskrivande metadata, både som fritext metadata och som auktoriteter. De fyller lite olika syften i det här sammanhanget. Och jag la också in en länk till min avhandling så att man förstår i vilket sammanhang togs av. Någon vill hitta, liksom, min data är inte särskilt begripligt i sig om man inte också läser texten och liksom det jag har publicerat om den. Så den där länkar jag vidare till det också. Och min dataset fick nu också själv en egen auktoritetslänk, en DOI, som kan användas för den som eventuellt vill referera till mitt användes utav min data, vill referera till det, vill visa var källan kommer ifrån, vilket också gör att jag kan följa upp och få statistik om någon använder sig av det här, vilket jag verkligen hoppas att de inte gör, men det är teoretiskt möjligt i alla fall. Det finns många olika vokabulärer med auktoritets-ID. Problemet är inte att det inte finns det. Problemet är snarare för forskare att det finns en stor uppsjö. Beroende lite på vad man håller på med, vilka länder, med vilka forskningsinriktning, så kan det finnas olika typer av auktoritetslistor. Det är egentligen inte så viktigt vilken du väljer, bara du väljer någon som passar för dig och försöker vara lite konsekvent med att använda de vokabulärerna. Här är en lista på några som är vanligt användbara, och om man vill förstå lite mer vad det innebär, vad de handlar om, vad de kan användas till för olika sammanhang, så kan man gå in på raa.se, berika metadata, berika forskning. Och då finns det länkar till dem och lite beskrivningar om vad de handlar om. De fyller olika syften som sagt i olika sammanhang, och det viktigaste är snarast att man upptäcker de här och väljer ut några bra som man kan använda sig av. Så, KSAM-sök. Jag nämnde tidigare KSAM-sök. Det är alltså Riksantikvarieämbetets aggregeringstjänst för öppna och länkade kulturarvsdata. Det är i nuläget så har vi 82 partners, tror jag det är. Det kommer nya hela tiden. Vi har över 9 miljoner poster från olika museer och arkiv. Vi har med ungefär 60% av centralmuseerna och 64% av länsmuseerna, och så har vi regionala museer, stadsmuseer, kommunarkiv, universitetsstiftelser och så naturligtvis alla Riksantikvarieämbetets data. Det är helt frivilligt att vara med i KSAM-sök. Det kostar ingenting att vara med, men man måste utveckla en port som kan mappa mot KSAM-sök. Så att det är därför olika organisationer ansluter sig efterhand som de är mogna och känner att de vill. Och KSAM-sök skördar metadata från de här samlingsdatabaserna hos museer och i arkiven. De indexerar det, de länkar till det, de skapar länkar till det, och de publicerar beständiga länkar och maskinläsarformat.
Och KSAnsök har även ett API, vilket är ett programmeringsspråk som kan användas för utveckling av applikationer, söktjänster, visualisering av innehåll i samlingar och register och så. Och den är fritt att använda antingen för partnerna som använder sig av den här tjänsten eller för forskare eller för vilken utvecklare som helst egentligen. Så man kan bygga olika applikationer på den här informationen. Och en sån applikation som vi själva, Riksantikvarieämbetet, byggde tillsammans med Uppsala universitet i ett forskningsprojekt, det var en runplattform för runinskrifter som finns i olika, där informationen finns i olika arkiv och samlingar. Så där kan man gå in och leta fram informationen, och då har vi liksom kunnat aggregera ihop information som har funnits i många olika samlingar och arkiv. Och man kan även hitta via KSAnsök hitta bildmaterial som kan finnas. Så det är ett sätt att istället för att man liksom gör kopior av saker och ting, så kan man ta och slå ihop och visualisera det och länka folk vidare till andra källor. Så, för att börja summera nu då, FAIR, det är att tänka digitalt, inte analogt. Om data följer FAIR-principerna, då är det faktiskt inte längre viktigt var den finns fysiskt, var den lagras. Öppenhet och maskinläsbarhet, det gör att den kan hittas och presenteras på hur många plattformar som helst, i vilka sammanhang som helst. Jag jämför det här ibland med ett kaleidoskop. Beror liksom på hur man vrider på det, så kan man få olika bilder av det. Och med hjälp av FAIR-data så kan användare hitta information via specialutvecklade söktjänster, som till exempel runor och kringla. De kan hitta sökningar på andra språk, Europeana, Wikipedia. Det är framförallt just när man har använt standardiserade termer och auktoritetsposter. Då kan maskinerna översätta. Att man säger att det här begreppet betyder samma sak som på det här begreppet på rumänska eller franska eller portugisiska eller kinesiska. Så om man går in på Europeana, som är en sökplattform för kulturarvssamlingar i Europa, då kommer man dels hitta en hel del av det som finns i svenska samlingar och också i andra länders samlingar. Och man kan sitta och söka på sitt eget språk till och med. Och så går det också allmänna sökverktyg som Google. Vi märker ju att väldigt många hittar inte kringla via Google. Man vet ju oftast inte var man ska gå för att leta upp det man är intresserad av. Så det är därför informationen måste nå användaren. Annars är det lite som att man har stoppat ner den i en källare och det är visserligen fint uppdukat och bra, men ingen vet att man skulle ta sig dit för att hitta just den här informationen. Så poängen här är att vi kan ha samma data med olika ingångar och olika kombinationer. Jag ska avsluta med 10 tips för forskning på kulturarvet utifrån min synvinkel från det här. Det första är: uppfinn inte hjulet. Be arkiven och museerna att ge dig en lista över de attribut som förekommer i deras samlingssystem för just din typ av studieobjekt. Du kan i alla fall utgå det som inspiration och som en grund. Det finns kanske redan en hel del strukturerad digital information om just de objekt som ingår i dina samlingar. Det kan finnas i samlingssystem, det kan finnas i Wikidata. Kan du hitta det här, kan du importera det på olika sätt, prata också med arkiven och om du kan få det här som datauttag. Fråga arkivet och museerna om det saknas, om du ska ha ett digitalisering, ett forskningsprojekt där du kommer titta på en del av deras samlingar och arkivobjekt. Fråga dem om det finns saker som de vet att det här saknas, den här informationen har inte vi när vi skapade katalogposterna för det här. Det här är vi lite osäkra på om det här verkligen stämmer. Du kanske i ditt forskningsprojekt kan hjälpa kulturarvsinstitutionen att höja kvaliteten på sin information. Därför att ofta så krävs det någon som faktiskt kan och förstår sig på och har tid att sätta sig in i materialet, som kan få fram den här informationen. Så du kan göra ett ovärderligt kvalitetsarbete också för arkiven och museerna om du involverar dem i ditt arbete. Använd helst standardiserade begreppslistor så att termerna i ditt dataset blir interoperabla med andra. Man kan välja ut relevanta vokabulärer, man kan titta på hur andra har gjort, man kan be om tips och råd och stämma av med varandra. Det bästa är framförallt att vara lite konsekvent och inte använda konstiga förkortningar som man själv har hittat på. Ta reda på filformat. Det här tog ju bland annat Kristoffer upp. Väldigt viktigt. Datan kan vara hur bra som helst, men om de inte sparar sitt öppet filformat, då är de en tickande tidsbomb. Det kan vara bra att ha originalformaten för att de kan användas för vissa saker, men försök ha en non-export av din data i ett öppet filformat. Och om du är osäker på vilket så kan du bland annat just kolla på Riksarkivets rekommendationer, men du kan också prata med arkiven
på Riksantikvarieämbetet och på KB som ju har god kompetens och förståelse av vilka filformat som fungerar för just din typ av data. Digitala filer är inte begränsade till en A4-sida. Du kan stoppa in tillräckligt med information så att någon annan ny användare förstår vad är det här för något, vad har du gjort. Tänk på att den metadata som beskriver filen när man söker fram den sällan följer med när någon laddar ner någonting. De måste kunna öppna det här och förstå det på sina egna ben. Inkludera beständiga ID för kulturella subjekt om det finns. Gärna med länk. Många samlingssystem har det här redan. Utnyttja det. Gör det enklare för andra att förstå din data och hitta mer information. Då behöver du heller inte stoppa in allting i ditt dataset. Bara det liksom finns en länk till någon annanstans. Använd auktoriteter för utvalda termer också. Gärna in i dina dataset som beskrivande metadata också. Auktoriteter gör att din data blir maskinläsbar, översättningsbar. Och den hjälper också människor att faktiskt hitta den informationen, hitta mer information på nätet som de kan behöva. Så förbered gärna en mall tidigt i ditt projekt för vilken typ av metadata, beskrivande metadata, vilka vokabulärer, auktoritetsvokabulärer som du tänker dig att du vill använda dig av. Så att du har någonting som du kan fylla på efterhand som du skapar data. Det är alltid enklare att göra det här tidigt skede och även om man naturligtvis kan göra det på slutet. Det underlättar också när du sen behöver leverera till ett repositorium din data. Att du inte behöver sitta och göra allt i efterhand. Och skapa gärna, det här är den sista, den är guldstjärna. Guldstjärna till alla som gör det här, det är inte ett måste. Men du kan också skapa en fil med definitioner av de termer, begrepp och förkortningar som du känner att du behöver använda i dina dataset. Det gör det också som kan levereras tillsammans med din data. Det gör det ännu mer långsiktigt tillgängligt. Så, då tänker jag tacka för mig, bara med just det här sista ordet, att försöka göra din data begriplig för maskiner, för att på så sätt så blir den också begriplig för människor. Tack så hemskt mycket, och nu tänker jag lämna över till Kim. Och skriv gärna som sagt frågor och kommentarer, reflektioner i chatten, så tar vi upp det på slutdiskussionen.